Sådär, välkomna till Västermo, dagens webbinarium som ska handla om tillförlitliga datanät för tåg och järnväg. Jag hoppas nu att ni har kunnat komma in väl i den här GoToWebinar-applikationen och att ni hör mig väl och att ni också ser en sida där med en bild på mig och på min presentatör idag som heter Henrik Envall. Och dagens webbinarium kommer att handla om tillförlitliga datanät för tåg och järnväg. Vi kommer främst att prata om datanät för ombord på tågen. Och om ni har problem med ljud så finns det även en möjlighet att ringa in på en telefonförbindelse som där ni fick ett nummer i inbjudan till dagens webbinarium. Och så är det så här då att vi kommer att köra presentationen och sen så alla som har varit med kommer också få ett e-mail med en länk till en kort enkät där vi vill ha era synpunkter på dagens webbinarium. Och där får ni också information om hur ni kan ta del och få hela dagens presentation. Och presentationen kommer också att läggas upp på YouTube på vår Västermo-kanal som vi har där. Och med frågor gör vi så här då att det finns en särskild frågeruta, det ser ut som questions här hos mig på engelska. Och där skriver ni de frågor som ni har så ska vi försöka besvara så många som möjligt vid slutet av webbinariet. Och de frågor vi inte hinner med kommer alla få ett personligt svar. Då gör vi så här, Henrik, du är med mig och ja. Då kör vi väl igång. Kan du kort presentera dig själv? Ja, jag heter då Henrik Envall och jag har jobbat här på Västermo i 4 år. Jag fokuserar på tågnätverk, specifikt ombord oftast. Och jag är teknisk chef för våran tågdivision. Vad bra. Och jag glömde säga något om mig själv också. Jag heter Jan Hellgren och jag är chef för försäljningen och kundsupporten som vi har för våra kunder i Sverige och i Finland. Och ni kanske känner mig, ni som har varit med på flera av de här webbinarierna som jag har haft. Men nu, ingen tid att förspilla. Ja. Vi kör igång, Henrik. Det gör vi. Okej, jag tänkte direkt hoppa in i och prata om några applikationsexempel som vi jobbar mot på tåg. Kanske bäst att notera är ju då TCMS, Train Control och Management System, där vi har väldigt höga krav på tillförlitlighet, redundans och en hel del utrustning som kräver uppkoppling. Sen har vi till exempel CCTV-nät. Vi har sett projekt där det kan vara upp till 60 kameror i en vagnskonsist. Och då behövs det ju förstås en hel del nätverksutrustning för att hantera allt det här. Och även kunna hantera prestandan som krävs. Jag har förstått att den här listan den växer hela tiden. Det blir mer och mer applikationer som vill nyttja ett datanät ombord på tåget. Ja, det är en tydlig trend inom tågnät. Att man går över från gamla, kanske kombaserade till internetbaserade system. Mm. Ja, spännande. Ja. Vad är det som är så speciellt om ett tågnätverk? Varför kan man inte köpa någonting på Kjell & Company och bara köra över? Ja, det finns ju en hel del anledningar förstås. Men kanske det viktigaste är att om man får ett problem så påverkar det väldigt mycket. Du kan ju få stopp på tåget till exempel. Och det är oftast då på någon otillgänglig plats och det tar lång tid att få ordning på det där. Det blir kostsamt att hantera. Så att, det är väl värt att fokusera på kvalitet i det här fallet. Och det är ju någonting som Västermo har som ett rejält fokus för oss. Sen en annan sak kring tågprojekt är ju att de ofta sträcker sig över lång tid. Mm. Så du kan ha 40 år, 30 år. Mm. Och har man då ett tåg där du har installerat ett nätverksutrustning och sen så är något som går sönder efter 25 år så vill man ju kunna ersätta det. Mm. Och 25 år är ju en väldigt lång tid när det gäller datorkommunikationsutrustning. Ja, liksom, ni brukar inte leva så länge som vi är vana vid nu, att 5 år är en evighet. Ja, precis. Så,
Så att vi har ju väldigt lång support på våra produkter och ser till att kunna producera dem under lång tid. Sen så behöver vi kunna hantera dessutom olika fel som uppkommer. Så vi är noga med att designa nätverket så vi får redundans. Ja, lite exempel då. Ska vi se hur vi gör det här på bästa sätt? Ja, eller ska vi först gå in på... när det gäller då för att nå upp till de här kvaliteten så måste vi kunna hantera temperaturer. Både ett typexempel som man säger, det är ju i Norrland. Där har du extremer, liksom fuktigt nere vid kusten. Du har uppåt bergen, du har kyla. Det kan vara varmt på sommaren. Så du måste kunna hantera alla de här omständigheterna. Så det vi har är att vi kan starta cold start från minus 40 på alla våra produkter här. Hantera upp till plus 70 grader omgivningstemperatur. Och det här då utan att ha någon fläkt eller rörliga delar. Eller värmeelement för den delen. Ja, ja precis. Fläktar är ju typiska saker som slits ut efter ett tag när du har lager som blir dåliga. Det var temperatur. Vad är mer bra att hålla koll på? Strömförsörjningen. Kraft. Så behöver du, det finns ju olika projekt förstås, allt från spårvagnar upp till mainline-tåg. Och de har oftast då behov av att kunna driva, de har olika spänningsförsörjningar. Så vi har en stor spännvidd på det, där vi har från 24 volt till 110 volt. Och det här är då med marginaler. Någonting som är kanske specifikt intressant att prata om, det är ju att man kan hantera en ström, en dipp i spänningen. När du försvinner ström under ett tag. Och vi kan hantera upp till 10 millisekunder då, där vi har en spänningsbortfall. Och det här kan vi även göra på våra POE-produkter. Okay. Så alla kameror... POE, det är den man kraftmatar också över datanätet. Precis. Just det. Så om du har våra kameror, du kan ha kanske trådlösa burkar kopplade till via POE. Så tappar inte de där direkt då, utan vi kan försörja dem under 10 millisekunder tills vi får tillbaka ström. En annan sak är ju då till exempel POE-isolationen. Till exempel en kamera som är kopplad på POE. Om du har den tillgänglig i kupén så att du kan, någon kommer åt att slå med en hammare på den till exempel, så kan du kortsluta den där. Det finns ju risk för det. Men tack vare vår isolation så kommer den där kortslutningen bara att påverka just den anslutningen. Den anslutningen. Ja. Okay. Annars så är det ju ganska vanligt att man kanske vissa då slarvar med det där. Och då slår det ju ut hela switchen istället. Ja, bra detalj. Mera saker att tänka på. Fukt. Jag nämnde här tidigare. Om man tänker sig ett baklyse på en gammal bil, när du får de här temperaturväxlingarna, då, ni som har sett det där, ni kanske vet att det kan byggas upp vatten inne i baklyset. Och det här måste man ju, det vill man ju verkligen inte ha i elektronikutrustning. Så då har vi gjort så att vi har lagt till ett Gore-Tex-membran här på baksidan, som ni ser inringat där med den blå ringen. Och det där släpper då ut fukten som kan börja byggas upp. Ja, smart. Ja, och så har vi då IP67. Klassad, precis. Ja. Vibration är också någonting. Okay. Väldigt vanligt på tåg. Vi har faktiskt designat våra produkter för värre vibrationer än vad som finns på tåg. Till exempel så har vi monterat våra vipers nere i gruvor, direkt på gruvväggen. När de spränger där nere i gruvorna så då blir det ju en chockvåg genom berget. Vi klarar upp till 100 G i chockvågen. ABB Cranes där till exempel, som du nämnde. Ja, på lyftoken på containerna. De slår i de här containerna hela tiden. Så det är bra, särskilt om du ska leva länge ombord på tåg. Så. Precis, när man upplever en hel del. Repetitionen av kraftiga slag hela tiden som vi klarar av. Ja, så det var mycket kring det fysiska och lite omgivande hur man löser
tågnätverk för att få tillförlitlighet. Precis. Vad kan man mer tänka sig? Standard? Ja, precis. Det är väldigt, det finns väldigt mycket branschspecifika standarder som vi måste förhålla oss till. Och det gör vi såklart. Nu tänker jag inte gå in i varenda standard här då förstås. Men vi kan ju nämna någon till exempel. En väldigt viktig, det är ju 5055. IN 5055. Sen har vi till exempel Fire Protection. IN 45545. Och lite, lite för EMC, Shock Safety. Ett antal standarder som vi... Och det här vet vi att det här kräver fordonsägarna att man ska uppfylla för att man ska få installera utrustning ombord på deras tåg. Och de här standarderna, de har ju vi då testat att det uppfyller på tredjepartslaboratorium. Så det är inte vi själva som har godkänt dem åt oss, utan det här är testat på tredjepart. Ja. Okej. Nu kommer vi in i lite mera datanätsnörderier här och hur man gör säkra nät med smarta metoder. Precis. Ett typiskt datanät ombord på tåg kan se ut så här som ni ser på bilden nedan. Och då har vi då ett konsistnät som är det här gröna då. Och sen har vi ett backbone-nät som går tvärs genom hela tåget genom alla vagnar och konsister. Och det är det röda. Och om vi tittar på konsistnätet så ser ni att det är en ringtopologi. Och det är ett väldigt bra sätt att hantera om man får ett kabelbrott, till exempel. Det kan också hantera, får du strömbortfall på en switch eller liknande. Sen har vi på backbone-nätet, då har vi en busstopologi. Och där har vi våra Red Foxar med bypass-relä som kan... hantera ifall du får strömbortfall på en switch. Så då kortsluter det och så att du förlänger bara internet. Kablaget kan man säga. Så det här är ett standardsätt hur man bygger ett ombordnät. Ja, kan vi... precis. Topologimässigt. Mm. Och för att få redundans på det här då, så använder vi några olika protokoll och tekniker. Så på konsistnivå så använder vi FRNT. Det är vårt eget ringprotokoll då, som har funnits med länge, väldigt framgångsrikt. Sen har vi VRRP på backbone för att kunna få en virtualiserad router utifrån två. LACP för att aggregera och NAT, 1-1 NAT då, för att kunna alltid ha samma adressplan inne i konsisterna. Så du inte behöver liksom skapa en adressplan för varje vagn. Utan man kan återanvända den och sen så översätta. Och det är smart om man arrangerar om tågsätten och annat. Då. Absolut. Absolut. Mm. Lite mer detaljer kring det här då. Om vi tittar på VRRP till exempel då, som jag nämnde. Så är det så att du har du bara en gateway från konsistringen och ut till backbonet. Och den fallerar. Så då, är det ju, då har du ingen väg ut längre. Eller väg in för den delen. Men ett sätt att göra det här på då, det är att man har två stycken routers och kopplar ihop dem med VRRP. Det vill säga att det du gör är att du skapar en virtuell router från de här två fysiska. Mm. Och då får du en som liksom tar över när den andra fallerar. Och där har vi ner till 300 millisekunders failover om du får en strömbortfall till exempel. Ja. Mm. Flera smarta sätt. FRNT, ja. Ja, FRNT som jag nämnde. Fast Recovery of Network Topology. Det är egentligen, enkelt beskrivet så har du en ringtopologi. Där du har blockat en port för, om du har en ring utan att blocka, då får du en storm i nätverket. Men om man detekterar att du får ett avbrott i den här ringen då, så öppnar man upp den porten. Okay. Och det här går väldigt fort. Det är... eventbaserat som skickas direkt och vi är under 20 millisekunder på failover-tiden där. Ja. LACP, där har vi då aggregeringen av länkarna. Om man inte, till exempel som i busstopologin där man inte vill förlita sig på en enda kabel. Mm. Kablage är faktiskt någonting som är ganska vanligt att det är problem med. Mm. Det ser vi när vi är ute på support. Det är det vanligaste problemet faktiskt på tåg.
Och det är särskilt jordningsproblematik har jag. Ja, precis. För mig att det, ja. Och det är egentligen så att du skapar en länk utifrån flera kablar. Mm. Och det är också väldigt snabb failover tid ner på 30 millisekunder. Mm. Okej, okay. Sen har vi... Ja, det var det. Det kanske, det går ju väldigt fort här när vi har webbinar. Men vill man veta fler detaljer om det här så vore det jättebra att kontakta dig, Henrik, om olika protokoll och för- och nackdelar med användaren. Bara hör av sig. Jajamän. Ny applikation då, som är lite nytt för oss också på Västermo. Precis. Ja. Tåg till mark. Om du vill kommunicera från trackside till tåget. På station kanske, stillastående eller även i rörelse längs med rälsen. Så har vi då våra trådlösa produkter. Både för trackside och på tåg. Mm. Som hanterar det här. Du har... till exempel några specifika detaljer kanske kan nämnas som är intressant för just våra produkter är att vi har en väldigt kort handover-tid. Där, och det är på applikationsnivå. Så 50 millisekunder på applikationsnivå när du kör roaming. Och normalt så spesar kanske andra det här på det fysiska lagret. Mm. Och så har de en mycket längre tid på applikationsnivå för det är ett antal lager däremellan. Men vi har då 50 millisekunder på översta lagret. 230 megabit länk över långa distanser. Sen så har vi även 2,4 gigabit och 5 gigabit. Ja, olika frekvensband. Precis, precis. Så det här var tåg till mark. Och mellan tågenheter då, så finns det också en lösning. Precis. Och här är ju... kanske ett typiskt problem som man har det är att man vill flytta runt konsister. Mm. Att du behöver koppla ihop olika med varandra. Ja. Och då vill man ju inte manuellt gå och konfigurera och liksom para ihop de här två olika. Och då har vi något vi kallar för ICL, Interconsist Link. Och det är en, att vi kan automatiskt upprätta då en länk mellan två enheter. Mm. Där... det baseras på signalstyrka. Du kan sätta olika timings så du kan få liksom hysteresor att om signalen har varit dålig under så här lång tid då bryter vi det här till exempel. Okay. Eller att du måste ha en signal som är starkare än så här under viss lång tid för att skapa den här länken. Så ja, det blir intressant. Och det här är ett alternativ till att dra fast kabel då som alltid är besvärligt mellan banks. Precis, precis. Men vad mer, Henrik? Jo. Just det, kort om marksystem också. Precis. För signal. Vi jobbar en hel del med trackside på Västermo också. Och där har vi också sett den här övergången från kanske lite äldre system till IP-baserade system. Så bland annat så jobbar vi med ersättningar av SDH-nät. Ursäkta. Och även hur man då ska få tillförlitliga nätverk på trackside. Till exempel, du kan ha media-redundans, fiber på vissa länkar, SDH, eller SODSL på vissa länkar och koppar internet på andra länkar. Kan vi hantera. Du, något specifikt med trackside som vi bör nämna här, det är ju att du har ju ofta då de här skåpen som står tillgängliga för allmänheten ute i skog och mark. Ja, egentligen inte, men en del kanske tycker att de är tillgängliga. Ja, de borde ju inte vara det. Så det här sätter ju ett visst fokus på cybersecurity. Och då har vi i vårt operativsystem så har vi inbyggd firewall. Och det här kan man då sätta upp på varje port i våra switchar. Man behöver ingen särskild låda, utan nej, det precis. Ingår i systemet. Så det ingår. Sen så vill man ju vara noga med vilka enheter som ansluter då till det här nätet. Och då använder vi oss av bland annat 802.1x. Här kan man ha en radio server i, som backend också för att autentifiera vilka som kopplar sig. Det finns en enklare lösning också om man inte vill använda 802.1x. Vi kan filtrera ut på
Mac-nivå. Så att, och då är det inte bara en specifik Mac-adress, utan man kan säga att den här Mac-range, den är tillåten då att koppla upp sig. Nu blir det väldigt kort om Trackside här idag. Vi planerar att ha ett särskilt webbinarium om hur vi stödjer olika signalställverk och andra applikationer längs räls i höst faktiskt. Så att det här var bara en jättekort teaser från vår sida egentligen. Ja. Så fokus idag kommer vara mycket på ombordnät. Så vi fortsätter med det tycker jag. Ja. Och hur våra produkter passar in i de här ombordnäten. Precis. Om vi tittar längst ner till höger här så ser ni då våra Vipers. Jag kan... Och det är då M12-produkten. M12 det är sån här specifika kontakten. Det är inte vanligt. Ja, istället för RJ-don så skruvar man fast. Ja, precis. Precis. Och där har vi då våra Vipers. Vi har våra Red Fox Rail och vi har en DDW-variant också. Mm. Jag skulle vilja visa den här också. En nykomling i den här serien. Just 20-portars. Lite nätt. 20-portars, ja. Precis. Så det är 12-portars och 20-portars Vipers. Sen har vi då till exempel Red Fox Rack. Det används kanske mer i kontrollrum. Ja, för ställverksmiljöer. Precis. Lynxarna är ju någonting, och Red Fox Industrial, det är ju vanligt på Trackside. Ja, ute längs rälsen för att styra något organ eller övervaka en växel eller något annat. Och Wolverine, det är ju då våra Ethernet extenders där du har SODSL-länkar. Just den här mycket kopparförbindelser som ska hanteras. Ja. Visa lite exempel då på det här. Om vi tittar lite noggrannare på våran Red Fox Rail. Så har vi då en 12-portars router och vi har 4 portar längst till höger där som ni ser. 2 gulmarkerade och 2 blåmarkerade. Och det är då de som har de här bypass-reläerna som jag pratade om tidigare. Det är hermetiskt inslutna bypass-reläer som de är military grade helt enkelt. Vi har lyckats få tag i den civila varianten av de här militära lärarna. Så vi har aldrig, av de över 15 000 enheterna vi har installerat av Red Fox, så har vi aldrig haft ett problem med våra relärerna. IP65 och från 24 volt till 110 volt power supply. Du har Red Foxen och nu vidare till våran bästsäljare. Våra Vipers, ja. Ja, precis. Vi har ju 12 portar med PoE och gigabit och då den här nya 20 portar som jag höll upp alldeles för ett tag sedan. Där har vi också 24 till 110 volt. Vi har faktiskt, förut så hade vi bara ner till 48 volt på PoE. Men nu har vi även en PoE-variant som klarar av 24 till 48 volt. Så en lågvolts PoE. Ja. Som skalar upp eller pumpar upp strömmen där. De är väldigt kompakta. Jag kan visa här igen. Sagt 20 portar i den här. Och det är väl en av anledningarna till att den har blivit en bästsäljare för Westermo. Det är det här låga footprintet då, som är viktigt i, när man installerar ombord på fordon där det aldrig finns plats för någonting egentligen. Ja, precis. Man får knöa in saker. Precis. Vi går vidare, Henrik, med den här, en ny produkt för oss. Så är det. Det här är då våra VLAN-produkter. Ruggade VLAN-produkter. Och där har vi 3 stycken olika då. Jag tänker inte gå in så mycket i detalj på dem, men det får ni fråga om sen. Utan det jag tänkte nämna då, det är då våran RT320 som är den här som klarar av interconsist link. Den kan fungera som en bridge, en accesspunkt, klient. Sen har vi en specifik för Trackside som även har fiberlänkar. Och den har en extra port. Om ni ser på bilden där nere så ser ni att det finns 4 stycken antennportar där. Och då är det, vi har 3x3 MIMO. Men sen finns det en extra port som monitorerar om det till exempel är någon radardetektion. Om det är andra frekvenser som används där av andra system.
Det måste man ju ha för att vara snabb på 5 GHz-bandet. Sen har vi då vår lite mindre variant som heter LP310 som är då tänkt för passenger internet. Okay. Och den fungerar som en accesspunkt. Okej. Okay. Spännande. Vi går vidare och pratar om lite andra produkter. Vi har en Wolverine DDW-002B. Den här är också rätt ny i vårt sortiment. Ja, det är det som är speciellt med den här är att det är ju en Ethernet extender som de andra i Wolverine-serien då. Mm. Och den behöver två stycken koppartrådar, eller två stycken länkar för att kunna koppla upp sig med upp till 60-70 megabit emellan. Och det här använder sig av powerline-teknik. Så det är det som också finns när man är hemma. Liksom. Det är internet som man får via vägguttagen där. Det är samma typ av teknik. Så man använder sig av de befintliga kraftkablarna som kopplas mellan vagnar för att lagra datanätet. Precis. Och det här det kan vi göra upp till 110 volt med EM50-155 marginaler. Då. Spännande. Den är väldigt, just den här powerline-tekniken är väldigt bra i refurbishment-projekt. Mm. För den kan hantera, den har lite dåliga kontakter. Mm. Vi har till exempel sett själva att vi kan streama video. Då kan vi ta isär kontakterna, eller kablaget upp till några centimeter i vanlig. Ja, så det blir som en radiolänk bara. Precis, så den är väldigt bra på att ta sig över till exempel oxiderade kontakter. Mm. Ja, den typen av problem. Vad bra. Och så har vi den här lilla patronhylsan också. Som är lika. Precis, våran M12 USB som vi har för backup restore. Eller man kan även använda den för att göra en installation av konfiguration. Just det. Så du kan liksom gå runt med en enda och liksom montera den på en enhet, starta upp och så laddar den ner. Så då klarar man sig utan laptop. Det var produkterna det va? Ska vi prata om lite projekt där vi har varit inladdade med vår utrustning? Precis. Vi har ju och har lite anknytning här till Norden, Sverige. Så har vi ju jobbat med ABB. Det är X2000. Och det är moderniseringsprojekt som ABB del. Du har Alstom, det är också välkänt för alla här. Pendeltågen i Stockholm och lite andra regionaltåg. Precis, precis. Och där jobbar vi faktiskt med flera olika projekt. Det första som vi jobbar mot är ju det här stora MP14 i Paris. Mm. Metro-projektet. Men trams och NIS och det blir en hel del projekt tillsammans med Alstom här som vi jobbar med. Och då är det då våra Vipers som vi använder. Ett projekt till då som du vill hålla fram? Bombardier? Ja, inte ett projekt utan vi har ju jobbat tillsammans med Bombardier under en lång tid här nu. Vi började här under tidigt 2000-tal och vi har över 25 stora projekt. Något är kanske lite mindre, men väldigt många projekt över hela jordklotet då. Bland annat i Sverige, Indien, Frankrike, Tyskland, USA. Vad var det? Och sista tunnelbaneprojekt? Ja, det här är ju ett väldigt stort projekt i Washington. Så det är Washington Metro. Det är de här nya bemata 7000-vagnarna. Mm. Och där är det då Toshiba som är system. Leverantör av nätet. Det kan vara saker som bygger tågen. Spännande projekt. Jag har hetsat dig lite Henrik här för att jag har sett att klockan går. Vi försöker hålla allting på under 30 minuter. Så nu då ska vi titta på frågorna som vi har fått här i våran ruta. Och hoppas ni har hittat den här frågerutan i GoToWebinar-applikationen så ska vi köra igång här på en gång. Och som sagt, de frågor som vi inte hinner med kommer alla få ett personligt svar på. Första frågan kommer från Niklas.
den här standarden 60-375, vad stödjer vi den? Ja, det har ju varit väldigt mycket prat om det här på sista tiden då förstås, när det kommer till nätverk. Och det finns ju flera olika delar och vi har börjat stödja så att säga, del för del här nu. Så, till exempel med bypass-reläerna och ringtopologin där så stödjer vi redan hårdvarumässigt, konsistnivå och backbone-nivå. Mm. Vi har implementerat ett protokoll för att inaugurera backbone automatiskt som heter TTDP och det är Train Topology Discovery Protocol. Och ja, det... Så vi har tagit till oss av den här standarden och har börjat implementera delar då? Som jag... Ja, ja, vi tänker implementera standarden fullt ut. Du har en fråga från Per Arne här som undrar, du nämnde det här med kabelproblem. Vad är det vanligaste misstagen folk gör med kablering av datanät? Som du har råkat ut, eller vi? Jag skulle vilja säga att något som ofta är problem med är skärmningen. Alltså den här skärmkontinuiteten. Mm. Och för får du avbrott där så då får du in de här störningarna direkt på internetsignalerna. Mm. Och det kan ju vara, ja, internetsignalen är ju 0,9 volt eller någonting i peak to peak. Mm. Och då om du får in 500 volt på det där, då kan man ju förstå att det blir svårt att upprätthålla signalen. Just det, då försvinner signalen i det andra överlagret. Vi har en fråga från Kristoffer som är, i vilka länder är den trådlösa länken godkänd? Det vi har i dagsläget, det är ju Kanada, USA, med då FCC-godkännande. Och sen även europeiska länder med europeiska godkännande. Sen går det även att lägga till godkännanden också. Det kräver en viss implementation då förstås. Ja. Varenda land har ju, ja, de brukar ha kanske FCC och så vissa tillägg. Det är typiskt. Mm. Det kan vi göra. Men då behöver vi ha en liten diskussion kring det förstås. Så har vi också på samma tema här med trådlösa en fråga från Lars. Om den här VLAN-lådan då som vi presenterade kan användas för CBTC-applikationer? Ja, det kan det göra. Jag skulle säga om vi... Den används till det i vissa fall redan. Men problemet är oftast i CBTC-applikationer att du behöver göra väldigt mycket specialimplementation. Så finns det sådana krav, då måste vi ju ta en större diskussion. Men den kan även användas som kortsprodukt i CBTC-implementation. Mm. Om man inte nu kräver specialprotokoll eller några tillägg i funktionaliteten. Nej. Vad bra. Ja, vi har en hel del andra frågor, men jag tänkte vi skulle försöka hålla tiden till de här berömda 30 minuterna. Så att alla frågor som jag ser här på min ruta, ni kan skicka in dem till mig också eller till Henrik direkt. Ni ser våra e-mailadresser eller ta kontakt och ringa oss. Men de frågor vi inte hinner svara på nu, då kommer ni få ett personligt mejl. Så tänkte jag tacka dig Henrik och tacka alla som var med idag. Och vi återkommer med största sannolikhet i höst med fler webbinarieserier kring intressanta teman då som gäller industriell datakommunikation. Så tack så mycket för idag och så önskar vi alla en trevlig sommar också, för nu blir det sommaruppehåll här på webbinariet. Absolut, härligt. Ha det gott.